Du har tävlat 2 gånger, vunnit 2 gånger och nu är du tillbaka. Hur var det att stå på scenen igen i Melodifestivalen? Så var det. Jag är fortfarande svettig och andfådd. Jättekul. Det här är ju häftigt alltså. Jag trodde jag skulle tycka att det var lite jobbigt och sådär och bli lite stressad. Men alltså, jag älskar det här. Det är så roligt. Det är på något sätt det viktigaste. Jag hoppas att folk kan se det. Att jag tycker det här är fantastiskt kul. Det spelar ingen roll hur det går. Jag älskar det här. Det är så roligt. Du har ett väldigt tekniskt avancerat nummer. Kanske lite inspirerat av Beyoncé. Kan du veta mer? Skulle kunna vara. Hon har gjort sådana här grejer. Det finns i och för sig ganska många av de stora världsstjärnorna som har gjort. De har ju alltid den här budgeten som vi tyvärr då aldrig har. Så jag är jätteglad att jag har fått möjligheten att göra ett sånt här crazy nummer i 3 minuter. Det är väldigt dyrt. Kan du ge ett ungefärlig siffra på hur mycket det kostar? Jag vet inte ens. Jag vet bara att det är så illa att går jag inte till Globen, då är det ju en sak om jag åker ut. Men om jag går vidare till Andra chansen, då har vi inte möjlighet att göra det. Det finns inte ens takhöjd och sådana grejer. Det finns ingen teknisk möjlighet att genomföra det här. Då vet jag inte vad vi ska göra. Så jag ber så här till Gud att antingen åker jag ut så jag slipper kompromissa eller att jag går till Globen. Dina scenkläder, de är designade av en 19-årig kille. Vad ska du ha på dig egentligen? Det blir en rosa strasshistoria. Den ska se ut som ett smycke, hela klänningen. Den är ganska häftig tycker jag. Vi har ju varit med och påverkat vad vi vill ha, vad vi är ute efter. Men han har verkligen förstått vad vi sökte. Och jag känner mig jättenöjd. Som vanligt har du väldigt höga klackar. Hur funkar det att springa runt dem? Tada! Ja, nej men det är ganska bra. Jag kan säga att de är inte sköna. De är gjorda för bokhyllan. Men jag kämpar på. Jag har kompidat mina fötter för att jag ska klara av det och det kommer gå. Jag får lida efteråt. Lycka till!